så trodde jag att det handlade om kyla. Och jag ska läsa en dikt som jag har skrivit om det. Vill du ha en isglass? Eller ska jag ge dig en kylig blick? Låta dig smaka på mina kalla ögon. Antar att de håller ganska låg temperatur under dessa kalla omständigheter. Kanske ska jag frosta ner min frys tillsammans med dig. Ja, för vi ska väl inte bara stå där och frysa ihop? Jo, kanske är det meningen. Kanske är det så man gör. Man säger det blåser kyliga vindar. Det är kallprat. Och det är nog också föredömligt i denna situation att ge kalla handen. För det finns något som heter så och jag tycker det passar här. Tack, tack, tack. Men sen läste jag att ordet kallprat betyder döprat. Och jag tänkte att Karin och Kajsa skulle kunna visa oss hur man gör. Går det att genomföra utan att man dör av det? Tror ni att Karin och Kajsa vill det? Jag ska fråga dem. Karin och Kajsa? Karin och Kajsa? Skulle ni vilja göra det? Visa hur man kan prata. Om det går att gå fram här, publiken de väntar. Alltså vadå? Vadå? Vill inte regissören heller att vi pratar om typ hjärtasmärta? Är det en slump att de orden rimmar? Är det en slump att Kajsa bajsa rimmar? Alltså, kallpratar ni nu? Är döden på väg? Citat, det är jag som döden. Slut, citat. Alltså, det var ett himla tjat om döden. Nej, vi dör inte. För den delen har jag massa sparade timmar i kassaarkiv som jag kan ta ut när jag vill. Sluta! Tjata om döden. Okej, nu kallpratar jag. Jaha Kajsa, hur är det med läget idag då? Jag ska inte klaga. Jag har ju alltid i världen. Fram tills jag dör då, förstås. Himla fint väder idag. Alltså, men typiskt att det kom nu när det är måndag. För helgen var ju riktigt ruggig. Alltså, jag tycker veckan bara består av 3 dagar. När det är måndag är det redan fredag. Och sen plötsligt söndag. Ja, tiden går fort. Ibland. Alltså, kallprat verkar tråkigt. Alltså, vill ni ha lite luft av mig? Eller ni kanske ska kasta ögon till varann. Jag behöver ingen luft. Jag har konserveringsmedel. Och vadå kasta ögon till varann? Hur skulle det gå till? Vi är ju bara en skådis. Tråkmåns. Men du Kajsa, alltså du hade ju lite svårt för att dela ut kramar och så. Skulle du vilja ha en kram? Jag har några kex som ligger och skräpar. Skulle ni ha lust med en liten fika? Eller så? Ja! Kan inte ni visa hur man varmpratar då? Skulle ni kunna göra det? Kolla nu, Kajsa! Alltså, du lägger in extra nummer nu. Är du medveten om det? Får jag extra betalt för det här? Jag vet inte vad varmprat kostar. Ska vi auktionera om det? Åh, nej! Det ska vi inte. Okej. Jag kan tänka mig lite kaffe. Lite varmt kaffe.
Och så kan jag bjuda på mina chokladhjärtan som blir alla fulla med endorfiner. Alla blir kära! Kärlek. Varm kärlek. Jaha! Ja, nu kanske ni tycker att det här slutet blev jättesöt sliskigt. Och liksom bara saknar allt vad röd tråd heter och så. Men det har inte varit helt lätt att regissera det.